något sådant. Den kommer inte vara på plattan, för den hinner vi inte spela in. Men vi tänkte att den kör vi ändå. Vi är klara där, tror jag. Eller? Är vi det? Ja, mina damer och herrar, vad säger vi? Kan ni ge dem en applåd? The Moniker! Så tack. Och kommer att finnas... Ja, vi kör en till här. Annars, efter den här låten så kommer de att sitta på baksidan. Ja, du vill höra en låt till alltså. Ja. Fan, jag blev sugen nu. Det var gött ljud faktiskt här uppe. Bra ljudtekniker.